Varmt välkomna till Perspektiv Direkt. Idag ska vi prata om Adventurebox som har utvecklat en spelplattform. Ungefär som en digital samlingsplats där användare kan skapa, dela och spela voxelspel. Med mig i studion idag för att prata om det här har jag Marcus Augustsson, analytiker på Carlsquare. Välkommen hit Marcus. Tackar. Först och främst, vad är voxelspel för något? Voxelspel nyttjar voxlar för att liksom framställa grafik. Grafik såsom karaktärer eller spelmiljö. Så om du tänker en voxel så är det som en punkt eller en datapunkt i ett tredimensionellt rutnät. Isolerat då så blir det som en byggkloss. Okay. Och med hjälp av de här byggklossarna så bygger man då karaktärer och spelmiljöer eller vapen eller vad det nu kan vara. Okej, och vi ska prata om er analys som ni har gjort på Carlsquare som är publicerad på Aktiespararnas analysguide men finansierad av bolaget själva. Mm. Så min första fråga är, hur ser bolagets intäktsmodell ut? Idag så genererar bolaget främst intäkter via reklam. Alltså att användarna på spelplattformen då exponeras mot reklam, om det kan så vara banners eller videos eller vad det nu kan vara. Och för varje reklamvisning då på spelplattformen så erhåller bolaget en liten peng. Som framgick i den senaste månadsrapporten från bolaget nu då, så låg den pengen på 37 kronor per 1000 visning. Så det krävs ju lite volym för att den modellen ska generera pengar. Därför är avsikten nu att framledes addera ytterligare två intäktsmodeller. Vilka är det? Den ena är betalt innehåll. Alltså att användare kan köpa innehåll på plattformen såsom attribut till sin karaktär eller en specifik egenskap att man ska kunna hoppa högt eller ett vapen eller vad det nu kan vara. Ytterligare en intäktsmodell är ju då abonnemang. Att användare kan teckna abonnemang som ger dem tillgång till exklusivt material som de i sin tur kan nyttja för att skapa spel på plattformen eller vad det nu kan vara. Och vilka är bolagets största konkurrenter? Det finns egentligen en handfull med konkurrenter varav Roblox är den mest välkända. De har runt 115 miljoner månatliga användare på sig. De gjorde en vinst 2019 på drygt 100 miljoner dollar och gjorde sin senaste finansieringsrunda nu i februari till en värdering om 4 miljarder dollar. Så konkurrensen är stenhård, ja. Men den är samtidigt påvisar ju att det finns potential där ute, både för intäkter och för fördelaktig värdering. Absolut. Och vad tror du om spelmarknaden? Förväntas den att växa? Jo, men absolut. Förvisso är det ju främst mobilspel som förväntas driva framtida tillväxten här nu då. Men bolaget har ju inte för avsikt att göra en app utav sin plattform, utan däremot så kan man spela spel på bolagets plattform via webbläsaren i mobilen. Okay. Idag är den dock inte helt buggfri i min mening. Men på sikt så absolut så ska det fungera även på mobilen. Och hur ser då er intäktsprognos ut för bolaget? Eftersom att intäktsmodellen idag bara består av reklam då, så tror vi att de kommer vara ganska låga under innevarande år. I vårt basscenario så modellerar vi med intäkter om 1,5 miljoner ungefär helåret 2020. Sen så kommer ju bolaget eller ha för avsikt att addera de här två nya intäktsmodellerna i form av abonnemang och betalt innehåll. Och sen så kommer bolaget även implementera en ny funktion som heter intäktsdelning eller som kallas för intäktsdelning som man känner igen från till exempel YouTube. Att spelkreatörer helt enkelt får en andel av den pengen som deras spel genererar. Mm. Och det tror vi i sin tur kommer öka kvaliteten på de spelen som finns på plattformen. Vi tror också att det kommer locka, vad ska man säga, välkända Minecrafters till plattformen och dela sina världar på Adventurebox-plattform. Men även liksom att
finns ett finansiellt incitament där ute så kommer kanske till och med Roblox spelkreatörer att flytta till Adventurebox då. Vilket i sin tur liksom, när det finns mycket högkvalitativa spel på plattformen så kommer, eller har vi som vår tes i alla fall, att använda basen kommer öka därefter. Och därmed också driva intäkterna. Så 2021 tror vi på ett betydligt lyft i intäkterna. Ja, bolaget är ju relativt nytt. Så hur pass säkra kan ni vara i er prognos? Nej, det är ju extremt hög osäkerhet i våra prognos. Vilket också påvisas av skillnaden mellan vårt bull case och vårt bear case. Exakt. Ett bullvärde är 25,1 och ett bearpris på 2 kronor. Sen har vi basscenariot på 12,2 kronor. Hur kommer ni fram till de här siffrorna? Det korta svaret är att vi använder en DCF-modell helt enkelt och diskonterar framtida förväntade kassaflöden med en diskonteringsränta om 18%. Men om vi ska gå in lite mer i detalj så har vi först en modell som vi använder för att sätta våra antaganden kring intäkter. Och modellen bygger egentligen på en antagen tillväxtkurva i användare. Sedan då så stiger reklamintäkter allt eftersom att användarbasen ökar. Abonnemang har vi utgått ifrån Roblox. På Roblox så har ungefär 2% av användarbasen då tecknat abonnemang. Och priset varierar mellan 5 USD och 20 USD. Och baserat på detta har vi då gjort antaganden kring hur mycket abonnemang kan generera intäkter. Sen så har vi även för betalt innehåll så har vi kollat på statistik för ungefär den genomsnittliga summan som en betalande användare betalar eller spenderar i appar. Okay. per månad. Och sedan då rabatterat den här siffran eftersom att vi har antagit att använda basen på Adventurebox plattform tillhör åldersgrupp yngre. Ja. Och sedan då har vi antagit att en viss andel av användarbasen betalar och genomför köp i app då, så att säga. Och kommit fram till en intäktskurva för betalt innehåll också. Okej. Okay. Och vad behöver hända då för att det ska vara baspriset? Det man ska kolla på nu, alltså det absolut viktigaste är att bolaget fortsätter växa då i termer av antalet webbesökare. Men även återkommande webbesökare är väldigt viktigt att den fortsätter öka. Och gärna då att andelen återkommande ökar. För det påvisar i sin tur att liksom de spelarna som bolaget lyckas köpa in också gillar det som finns på plattformen idag och kommer tillbaka. Men sen så är det ju extremt viktigt också att bolaget kan implementera sina nya intäktsmodeller, alltså abonnemang och betalt innehåll. Just det. Men även den här intäktsdelningen som vi trycker väldigt hårt på Carlsquare. Vi tror att den är A och O för att få igång hela ekosystemet kring plattformen så att säga. Och idag den 11 mars så skickade ju bolaget ut ett pressmeddelande om att det tar ett första steg mot Kina-marknaden. Mm. De har tecknat en avsiktsförklaring med PPW Sports and Entertainment. Mm. Vad tänker du kring det här? Nej, men det är ju självklart superintressant. Som bekant så är ju den kinesiska befolkningen inte obefintligt till antal. Nej. Så det är ett superintressant pressmeddelande som absolut vi kommer följa framledes och se hur det utvecklas. Det återstår att se helt enkelt. Ja. Tack för att du kom hit och svarade på mina frågor. Tackar.